Inget särskilt. Har du lyssnat på något sen? Jag har käkat pizza. Vi tänkte fara och måla. Vi kanske hänga på taket i natt. Ska du vikta eller? Ja. Alltså, ska vi dra eller? Ja, men, ja, men vi vill höra av dig. Nej, kanske någon annan. Hej, tjena! Lyckas du den? Spel tillbaka. Och du, tack för lånet. Du åker väl imorgon? Ja. Han det suger. Åh, som fan. Vadå? Ska vi dra mot det målet? Ja, visst. Kom nu, Robert. Det är inte ens lik mig, det ser ut som en tjej. Då ska jag överdriva, eller hur? Men jag kommer ju se ut som en tjej. Jag har min egna jävla bögmålning. Men ingen har ju sådana stora läppar. Ja, men det ska ju inte vara lik. Det är ju ingen jävel som vet att det här är du. Men du lägger av! Du har målat på din, eller? Vad gör du? Det är ju min egen målning, fixa det! Men skit i det! Men det är inget bra ju! Det blir ändå bara skit. Satan. Vi måste dra. Kan du ta min väska? Ja.
vad fint. Ja, vad är det här? Shit. Jävlar. Åh, nice. Tack. Men nu, vad fan Anton är nu? Kommer du sakna honom? Ja. Ja, kommer du sakna Anna då? Nej. Ja, du verkar fett lucky då i alla fall. Alltså du behöver inte vara det, för jag är inte intresserad av henne. Men försök se det ut mitt perspektiv liksom. Du kommer ju ändå åka till Stockholm och träffa massa nya människor. Men jag kommer ju stanna här med alla jävla douchebags. Ja, fast... Sen är det inte sagt att jag får lika bra kompisar som er i Stockholm. Men på ett sätt kommer jag ju sakna dig mer än vad du saknar mig. Jag vet inte. Tack för någon. Ja, men jag måste gå och hjälpa till.
Jag måste gå. Hej då. Tar i hand men glömmer sen. För när du lever i en småsång faller bitarna rätt fort. Det finns så många här som bryr sig.